Välkommen tillbaka till Skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar mer bly. Idag så kommer vi testa en bössa som har varit lite efterfrågad. Speciellt av en av er faktiskt. Och sen också att det fanns faktiskt inga filmer på den på nätet. Ingen och seriös vad jag hittat i alla fall. Och det är ju en Heckler & Koch 243, eller en civil version av G36. Innan vi sätter igång så vill jag ge ett jättestort tack till Kruttunnan i Järfälla som har gett oss väldigt bra pris på ammunition som vi skjuter idag. Det hjälper verkligen. Vi ger oss iväg och kör en bild drill direkt med hela laget faktiskt som är med. Load and make ready. Samlingen är jag är hyfsat nöjd med, de där jag stack iväg lite med, men ja. Okej, load and make ready. Då kör vi. Sen, värt att säga också, hur mycket har du skjutit med den här? 4 skott typ? Ja, kanske 5. Ja. Med lite tur. Bara så vi tänker på det. Ha! Ja, alltså. För första gången, alltså vi har inga krav. Det är sådär. Först hittade jag inte siktet. Och sen bara, just det. Då fick man ju panik. Ja, precis. Men, ja. Hur ser tiden ut då? Jag gillar samlingen. Nej. Usch. Missade ju säkringen. Men samlingen ser jäkligt bra ut. Ja. Alla A-zon. Ja. Det är som vanligt. Tycker faktiskt att jag tycker det var bra. Samma sak där. Hur mycket har du skjutit med den här? Inget va? Ja, 4 skott. 4 skott. Ja. Det blir bra. Snyggt. 209. Ja, Charlie. Bra ändå tycker jag. Ja, Faktiskt. det tycker jag. Skulle vilja ta upp det här bara snabbt med avtryckaren. Att den är lite plastig. Jag vill säga att den är lite glockig typ. Vill jag säga. Jag vet inte, men det är lite svampigt. Så det är lite oklart var den går någonstans. Det finns inga eftermarknadsavtryck på den här. Jag har sett några trådar på Reddit med folk som fixar den lite. Men det är som det är. Så om vi gör det. Om vi kör avtryckning en gång här. Så har vi. Först är det ett litet spel här på millimeter eller 2. Den är svampigt och så är en halvtydlig vägg helt enkelt där skottet går av. Jag mätte avtryckaren igår. Den ligger på ungefär 3,8 kilo så det är ganska tung avtryckare också. Jag har känt värre. Men det är absolut ingen competition trigger någonstans. Man får väl nästan säga att det är någon typ av mil-spec. Men, vi kör en övning här nu. Där jag kör 3 skott, omladdning och 3 skott. För när du laddar om med den här, det är inte som med en AR. Där du trycker på knapp på sidan. Utan du har en liten flärp här, som en AK nästan. Man drar ut den och sen upp. Och just de här Magpul-maggen är ganska bra för de faller ut original. Maggen till G36, de sitter lite hårdare har jag hört. Men vi kör en gång för att se hur det går. Ja, ovant. Du har ju även en bolt release som sitter där. Som man får trycka ner. Och jag är inte riktigt vant mig vid vilket finger man ska använda. Bäst är nog att använda pekfingret helt säkert. Nu använder jag tummen. Ja, det är en vanlig sak helt enkelt. Men jag har skjutit lite för mycket annat. Sen tycker jag också att den här versionen har ju en S-tar som den heter. HK243 S-tar. Den har den här metallrailen fram. Så det är ganska framtung. Men för den är ju ganska lätt här bak för du har mycket plastdelar och så. Alltså ergonomin är ändå väldigt trevlig. Speciellt med den här kolven är också väldigt bra. Schysst greppvinkel. Härlig säkring. Så där, jag har ingenting att klaga på där egentligen. Ska vi köra lite målväxling och lite rörelse också. Sen är det nu också
helt ambidextrös faktiskt. Så du har ju säkring på båda sidorna. Sen har du bolt-releasen har du här, magasinet. Och sen har du ju manöverhandtaget har du, så du kan dra den åt varsitt håll. Du kan även trycka in den. Så du kan dra den eller ha den som en forward assist för någon som vill ha det. Ni vet vad jag tycker om det. Men nu kör vi en liten bana här i alla fall. Det är 3 mål, lite målväxling, lite rörelse. Se lite hur ni är att hantera helt enkelt. Ja, alltså det är ju en 16-tums pipa på den här 16,5 tum. Så det är ju lite mer att röra sig med. Så när man står i sådana där måltid måste man dra ut den ordentligt sen springa. Så att den är lite tyngre. Väger 3,8 kilo och väger, så det är ganska tung. Men det är kul att känna lite hur bössan hanteras. Och den är ju ergonomiskt så är det väldigt bra. Man kommer lätt upp. Jag gillar den här cheek-risen här. Jag kan höja och sänka. Så man verkligen kan få den i din höjd. Sen kan jag tycka att siktet är lite högt kanske. Men nu är det för att jag skjuter mycket AK. Då är ju siktet liksom jättelågt. Så man får tänka lite på det när man skjuter på olika avstånd. Att kulan, det kommer olika träffpunkter. Och det här railen tycker jag mycket mer om än originalet. Originalet har ett ganska högt integrerat sikte. Med ett rödpunkt ovanpå. Jag kan lägga en bild här. Och det är jättedåligt. Det är bara kassa i sopen direkt. Det är bara skrot. Så jag tycker det här är mycket bättre för då kan man sätta på sitt egna sikte. Den är ergonomiskt trevlig. Den är väldigt ergonomisk faktiskt att röra sig med. Vad tycker du med om hur tung den är fram? Jag tycker det känns ganska okej. Faktiskt. Ja. För originalet kommer ju med en så kallad S-SAR. Den har en plast-handguard. Så den är mycket, mycket lättare. Ja, alltså... Jag tycker den är lite framtung, men det är väl... Det är jag som är svag. Nej, jag tycker faktiskt att det känns förvånansvärt bra. Man får tycka olika. Rekylen, den är väldigt mjuk. Pistångbössor brukar vara det. Även om folk säger också ibland att det är brutalare, som att ha en pistong som rör sig här. Men om man jämför... Ja, kan jag få en AR? Vad mycket lättare den här är. Oj, oj. Okej, ja. Markant skillnad i rekyl. Det är otroligt mycket rappare i den här. Man känner att det är mycket mer vikt som flyger i G36. Den har hela susstycket där. Men den här är inte så mycket vikt, men oj, hur mycket högre gastryck det är. Kan vara för att det är en karbinversion, absolut. Rappare, lite brutalare rekyl. Mjukare. Sen är bössan lite tyngre också. Så. Det är bättre rekyl i den här än jag har den. I alla fall i den versionen med vanlig A2-dämpare och karbinsystem. Ja. Man är en sån här med mynningsbroms. Nice. Pipan är kallhamrad. 1-7 i räffelstigning. 16,5 tum på den här. Det bara funkar. Det är Heckler & Koch, vad ska man säga? Att skjuta på nära håll och sådär, det är ju kul. Men hur är det att skjuta lite längre? Vi går oss ut på 100 meters banan med 8 stycken olika ammunitionstillverkare och vikter. Första på STV 55 grains. Den låg på 1,16 MOA, strax över 3 cm. Vilket är okej för den prisklassen måste jag säga. Det är bland de billigare. Lapua 55 grains. Öppnar upp lite till, 1,6 MOA. Och så har vi Gecko Target 55 grains. Den låg på 0,8, så det är strax under 3 cm. Vilket jag blev nästan lite förvånad över att den gick så pass bra. Sen GGG 55 och 62 grains bredvid varandra här. Ja, jag brydde mig nästan inte om ens att mäta. Men det är 4 MOA plus. Undvik den ammunitionen i den här, vad måste jag säga. Om vi gick upp lite i kulvikt till GGGs 69 grains.
Sierra Match King, så låg den på ungefär 6 cm. 2 MOA. Och sen SOB 69 grains, 3-4 MOA där också. Så vi verkar inte gilla tunga kulor, även fast det är en referenstigning på 1-7. Som brukar gilla lite tyngre. Och sen Norma Golden Target 69 grains, så ligger det också kring 2 MOA, alltså 6 cm. Överlag tycker jag att den inte var jättepricksäker då, förutom GK Target 55-arna där, de gick jättebra. Sen har jag också läst i efterhand att det är inget prickskyttevapen, men piporna ska hålla fantastiskt långt. Så, back to the range. Jag har en knapp här på sidan, kan fälla. Eftersom att du har pistongen här fram med rekylfjädrar så kan du faktiskt skjuta med kolven fälld. Om man nu behöver göra det, oklart. Sätter sig stabilt. Även om det är mycket plast så känns den väldigt, väldigt stabil. Så just den här versionen, det är ju en HK43S TAR. Så det har den här metallrailen här fram. Sen finns det en version som heter S-SAR. Och den har en plast handguard. Och sen den har ingen flamdämpare heller. Så S-TARen har även Heckler & Kochs egna flamdämpare. Saker jag kanske kan anmärka på, det är delvis att den här handguarden, den är ganska tjock. Nu har jag ganska små händer för jag gillar att ha det här C-clamp-greppet. Så en AR brukar ha lite tunnare handguard. Det är inget problem, det är bara vad jag har lärt mig sedan innan. Det blir ju liksom en side charger för er som vill ha det. Bekväm att använda åt båda hållen. Kanske kan tycka att den här är lite låg. Man ska komma åt under ordentligt. Det är en övningssak också. Man behöver inte använda hela handen. Man kan använda ett finger bara. Annars är det är ett väldigt bra bygge. Jag har faktiskt varit lite tveksam till den innan. Jag har skjutit väldigt lite. Men nu när vi har skjutit några 100 skott tillsammans så den har verkligen grown on me. Det har den verkligen gjort. Det är ett jättetätt bygge, den är bekväm. Den är extremt mjuk. Den är pricksäker. Heckler & Koch-magin finns där. Den som vi inte fick med VP9-pistolen. Vad har du att säga då? Vad tycker du om den? Ja, men lite grann så som du sa, att det är lite otympligt att komma åt manöverhandtaget, men troligtvis vana. Ja. Trycket. Som det? Ja, nej. Jag gillar det inte faktiskt. Nej. Men däremot som helhet att röra sig med så tycker jag faktiskt att den växte på mig. Mm. Nej, jag tyckte att det var lite framtung, men du tyckte inte så. Nej, men jag tyckte faktiskt att det gick jäkligt bra. Ja. Så att jag är imponerad ändå. Mm. Och sen är det ju en klassiker. Ja, det är ju det. Det är kärlek bara där. Absolut. Och den är bättre än vad jag hade för mig att det skulle vara. Ja. Faktiskt. Så det är precis som HK308 där vi testade. Det är bra grejer alltså. Det är det verkligen. Magiskt. Så med det, jättestort tack till Kruttunnan än en gång för att hjälpa oss med ammunitionen. Bra pris där. Och sen såklart alla ni som följer och tittar och kommenterar. Och ni får jättegärna kommentera på den här också om ni tycker att vi har varit bra, dåliga och så vidare. Bössan är bara skräp eller om den är bra. För jag såg att om man kommenterar då syns filmerna oändligt mycket bättre. Annars så har vi ju våran Buy Me A Coffee. Man kan sponsra oss med Celsius. Inte jättemycket, men några av er har frågat att man kan göra enstaka donationer. Så då fixade vi det. Annars så ordinerar doktorn alltid mer bly. Så får ni inte glömma att stödja en lokal vapenhandlare. Och mig.